Ja, nu undrar ni nog vad som har hänt med mig. Ja, jag undrar själv vad i helsike jag var med om. Jag får ut igår till Skattamark, en by här utanför Boden. Jag hade med mig skidorna. Jag tänkte jag skulle ändå ta mig fram lite försiktigt ut i skogen. Och vet ni vad fan som hände? En skata kom plötsligt och hoppade på skallen på mig och klöste till mig i ansiktet. Jag har aldrig varit med om att en skata angriper en människa. Och jag säger, vem fan vad är det som händer så? Och då svarar skatan. Jo, det kan du allt få fundera på din jäkla knöl. Ja, men herre min skapare, behöver du hoppa på mig på det här sättet? Vad har jag nu gjort med dig? Jo, det ska jag tala om för dig. Du är en av de här som låtsas vara så miljövänlig och tänka på miljön. Men du har ju åkt bil hit ut för att använda skidorna. Förut då hade vi en skidåkare här ute som han åkte för en mil skidor till sin tävling och så åkte han hem efter tävlingen. Han åkte kanske lika många gånger längre skidåkning till tävlingen vad han åkte tävling. Det var gubbar det, men du kommer med bil. Precis så gör de flesta. De kommer med bil och så plockar han ner plastskidorna och så är de ute och åker och säger jag är så mycket för att vara miljövänlig. Kyss mig. Jaha, sa jag. Ja, det var nödvändigt att hoppa på mig på det sättet. Ja, men det går ju inte att prata med folk idag. Du ser ju hur det är med Isis. Det går ju inte att prata med dem. Man måste ju riva i för att det ska hända någonting. Och samma med alla människor här. Och förresten, hur är det med din psoriasis? Hur vet du att jag har psoriasis, sa jag. Ja, jag har varit skata hos dig på Kommendörsgatan när du bodde där nere. Då var jag där. Jaha, var det du som hoppade omkring där på taket? Jag tänkte att det var det. Jaha, sa jag. Nu har jag någonting för det jag la ut ibland skatmat. Ja, sa skatjäkeln, att nu måste jag väl i alla fall säga att du var då bland de bättre när det gäller att tänka på oss skater. Vi tillhör ju det fattigfolket, vi skater. Vi var ökända som att vi tjuver och rackare. Det är precis som den lägre befolkningen har varit i Sverige hela tiden. Fattigfolket, de har ju också varit skatfolk. Ja, så jag, du frågar om psoriasis, så jag måste ju säga att jag känner mig på samma sätt. Det hade nästan bättre att man hade haft AIDS. För då jäkla gick det fort när de fixade fram medicin. Men det var väl för att det var rika människor som var ute i konstigheter och stack in det som man har mellan benen i röven på folk. Då gick det bra. Då blev det medicin med detsamma, för det var ju högheten som var ute och rumlade om i den yttre gränsen av moral. Då gick det bra att få fram medicin, men en fattig fan som mig, då går det inte att få fram någonting. Ja, vi är inte några kändisar vi. Det är ungefär som om man går till en tandläkare med psoriasis. Ja, man går till en tandläkare och har karies som det heter, och så ser tandläkaren borsta med stomatol så blir det bra. Det är precis samma behandling de har. Ta och smörj in det, säger de, och det händer ingenting, inte ett jäkla dugg. Nej, man ska vara rik av psoriasis, då hade det fort blivit medicin. Men hörru du, nu ska inte vi prata om det här. Det är ingen fan som bryr sig hur folk har det nu för tiden. Nej, det håller jag med om, sa skatan. Du förstår, säger skatan då så här. Att jag kanske tog i lite grann, men du är då åtminstone en som reagerar om man tar i med kraft. Och jag kan inte förstå det här med vi skator. Vi är ju överallt och vi är ju nästan precis klädda som präster. Vi har ju vit och svart. Och klok som präster är vi ju. Vi har ju varit i tusentals år omkring er. Men vi har aldrig uppskattat oss skator. Ja, nu har jag väl uppskattat skator, så jag brukar tänka ibland, en skata hon kan ju flyga. Man ser ju bara när de är ute och pickar på gräsmattan efter någon mask eller vad de söker, så plötsligt
så flyger de med flera 100 meter, höll jag på att säga, men åtminstone 30 meter upp i luften. Hur rätt som helst. Och en annan jäkel var svårt för att hoppa en halv meter upp i luften. Så visst så är det bra med att ha den förmågan att kunna flyga. Men jag håller ju med dig. Jag tycker att det brukar vara intressant, sa jag då till henne, att jag hade tog som att det var en henne. Jag vet inte varför jag kom på att det var henne. Jag sa skatan, egentligen borde man ju kalla er för hen. Titta, nu flyger hen. Ja, sa skatan. Jag vill inte heta hen, jag vill heta skata. Och det har då hetat länge i Sverige. Men vi är ju så undanskuffade, vi är ju inte värt någonting. Det är ju ingen som ser oss. Ja, men så till skatan, det är ju precis samma sak när jag är ute och går på stan. Inte ser de mig. De går nästan rätt på mig. Om jag inte flyttar på mig så ska de gå rätt mot mig. Jag fick falla omkull. Människorna ser ju inte på någon annan än sig själv nu för tiden. Jag brukar tänka ibland så här. Om det händer något mord och de hör skrik, så går de aldrig fram till fönstren och tittar vad som händer på gatan. Nej, de bryr sig inte om någon annan än sig själv nu för tiden, tyckte jag. Hur det då var så började vi så komma in i ett normalt samtalsgatan och jag så här. Men jag sneglade ju åt alla håll och kanter och tänkte så här att det var ju då fan om någon har hör mig stå och prata med en skata. Ja, alltså skata, nej, du behöver vara orolig. Det är ingen som ser det här, förstår du. Så det är inga problem. Det är så glesbefolkat här i Skatamark, så det är inte många som bor här inte. Nej, så ja, men det brukar ju vara då skittävlingar någon gång då. Ja, det händer väl, sa skatan. Och så har de väl med någon skoterled vintertid och kör omkring. Ja, sa skatan. Och de sköter sig ju rätt bra då, förstår jag, sa jag. Ja, sa skatan, det gör de ju. De har sina leder, så det är väl lite miljötänkesätt hos dem trots allt. Men hörde du, sa skatan, det här nu med elbilar, är inte det ganska galet, sa skatan. För det första så brukar jag tänka när jag sitter på talltoppen om alla de här vattenrallarna som var och byggde upp de här kraftverken. Och kvinnorna som var med där och fick vildmarken, de fick tvätta vintertid nere vid älven. Och det var ju andra problem för kvinnorna att överleva där. Och gubbarna hade ju det jobbigt, de här vattenrallarna. Och sen nu då, när det har blivit de här kraftverken och de här snurrorna som snurrar vindkraften. Man kan ju inte sitta på de där vingarna förresten, sa skatan. Nå, när det har nu blivit det här, vem är det då som kommer och tjänar pengar på elströmmen? Jo, det är ju kapitalisten. De ska ju sätta en massa pengar, sa skatan, miljarder i en industri som ska göra elbilar. Jaha. Då passar det att hon kommer och tjäna pengar när arbetarna har sett till att det har blivit vattenkraft och att man har dragit fram ledningar och man har jobbat och stått i för en enkel penning. Då kommer kapitalisterna, då ska de tillverka bilar och tjäna pengar. Men inte vill de vara med och bygga kraftverken inte. Nej, men då kommer när det är dags. Det är precis som med de här stora affärskedjorna. Det var småhandlarna som började lansera ICA. Men sen när det var byggt upp infrastrukturen, som kunde komma med sina långtradare och ha varor där och truckarna kunde lasta av och det var bara att placera in varorna i stora varuhus. Ja, då kom ICA och tog hand om all affärsverksamhet. Ja, så jag, du verkar ju vara ganska klok för att vara en skata. Ja, så skata, vi är kloka vi. Ja, då började det började som snurra i skallen på mig då. Vad fan? Då efter ett tag vaknade upp. Jag hade ju fallit omkull. Jag hade fallit omkull från... Jag hade på något jävla sätt rällt med skidorna så hade snubblat ner och förmodligen så
var det väl någon rishög där eller vad det kunde vara som gjorde att jag ser ut som jag ser ut i ansiktet. Så det var nog fan ingen skata där, utan det var nog att jag åkte omkull med skidorna. Ja, det är så mycket här i världen man ska fundera på. Men en sak ska jag säga, och det säger jag att jag beundrar de här jävla skatorna. De är vackra fåglar. De gör inte så stort väsen av sig, man behöver inte hänga upp någon särskild fågelmat åt dem. Men om man iakttar dem och börjar tänka efter, så har de levat med oss bodensare. Ja, jag är säker på att de har levat med innan vi blev bodensare också. Så har de levat med oss människor i den här trakten under kanske flera 100 år. Och jag vet att det var en som berättade för mig, han var med om första världskriget. Då till och med så sköt de skator och åt köttet av dem. Så att de har bidragit också till en historisk beaktande som vi kanske borde lägga märke till. Men det var så mycket som var och snurrade där medan jag tydligen låg avsmullen ett tag där. Det tar ut för mycket på tiden att berätta allt vad som hände i skallen. Men jag ska väl försöka snygga till mig nu, så ska det väl bli bättre. Och god jul då. Och så till skatorna så säger jag, kraxa på ni. Det är bra att ni finns, svart och vit. Ni behövs.